Ja, vi kommer att lämna Stadsgårdshajen här och gå ut mot Landgångsfjärden. Okej, då vet vi det. Utvecklingen har också gett oss datoriserade vidunder till kommandobryggor som den här på Sverigebåten Vellamo. På den nya tidens radarskärmar kan man på förhand programmera in sjökortets alla fakta. Och viktigast för de här bjässarna till fartyg är förstås vattendjup. Befälhavaren Kari Larjo och hans team har varit med och utvecklat de här nya navigationshjälpmedlen som ingen kunde drömma om för bara några år sedan. Idag vet man att datorerna har kommit för att stanna. Vi har lyckats att göra den tekniska lösningen på det sättet att vi har sammanfogat positionsbestämning och styrning på en och samma bildrör på radarskärmen. Så radarn berättar oss inte enbart fartygets position, utan den predikterar också fartygsbanor framåt, framför båten. Den visar vart autopiloten tänker styra båten, hur den tänker gira, hur fartygsbanan ligger till farleden. Detta instrument skulle ju vara väldigt nyttigt för vilken lot som helst, på vilken båt som helst. Men den tekniska lösningen är ju inte huvudsaken. Tekniken svarar bara 15% av olyckor och människan är orsak till 85%. Så varje man, varje navigatör har ett lotsbrev. Alla navigatörer är lotsar till yrket. Ända från kaptenen till yngsta styrmannen. Och vi kontrollerar varandra. När en kör så kontrollerar den andra. Och sen byter man varannan timme. Dess säkrare kan man inte få det. Dess mera kan vi inte göra. Vi kan förbättra tekniken och vi kan förbättra oss själva. Vi har en klar målsättning. The energy and so fades the flying curtain. My friends, the sacred, the same kids, our eternal shifting. I only the light of food. I tried, I never had, I'm much more than this, my demand, you were, regrets, I had a few, but then again, to feel to you. I play the challenge course.